Ja, mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till ännu ett avsnitt av Säga Svärpodden med mig, Ali Gorgi här. Idag har jag en väldigt spännande gäst som jag ska presentera för er alldeles strax. Men innan jag gör det vill jag bara berätta. Vi har suttit här i studion nu i ungefär en timme och bråkat med tekniken. Okej, okay? Jag skulle spela in precis som vanligt. Det började med att kamerorna laggade så jag behövde gå in på kamerornas inställningar. Sen skulle jag trycka på record och då ville programmet inte spela in för att det var någonting med drivrutinerna. Så jag har suttit och krigat och som tur är jag har min gäst suttit här och inte stressat mig eller blivit arg som många hade kanske blivit. Och jag är extremt tacksam för det. Men jag vill att anledningen att jag berättar det här är att ni ska förstå, det här är typ en one man show. Jag sitter med tekniken, jag sitter med underhållningen och det är mycket jobb. Så ibland när vissa avsnitt kommer ut och många har kommentarer på hur det funkar och hur det går, så vill jag bara att ni ska ha det i åtanke. Och innan vi sätter igång dagens avsnitt och presenterar dagens gäst, så har jag en disclaimer att dela med mig till er. Och den här disclaimern är att jag är stand-up-komiker, så jag står för yttrandefrihet, att man får skämta och tala fritt och ha fria åsikter. Och jag står för alla människors lika värde. Så att jag tycker si om en person eller så om en annan person, i grund och botten vi alla är lika värda. Sen får man tycka precis vad man vill. Och många av de sakerna vi säger är på skämt. Och ibland kan ett skämt låta med ett seriöst tonläge för att det är sarkasm och så vidare. Jag lämnar det fritt i er tolkning. Men i grund och botten står CSR-podden för alla människors lika värde och yttrandefrihet, demokrati och kärlek. Och vad jag vill göra är att underhålla er, få er att tänka till, diskutera med era nära och kära kanske, eller lämna en kommentar på era åsikter om saker vi diskuterar här i podden. Gillar ni det, ge oss tummen upp. Som sagt, kommentera, subscribe, dela gärna till era nära och kära också om podden, så att vi får fler lyssnare och podden växer snabbare. Med det sagt så tänker jag att vi kan presentera dagens gäst. Så Antonio, min broder, hur är läget? Tack, jo det är bra, det är bra. Skönt, det här är andra tagningen vill jag också säga, för att det skedde ett problem också. Men Antonio, vill du berätta hur du hittade till Säga Svärpodden? Nej, alltså jag började följa dig när du hade gjort, jag tror, ditt andra avsnitt. Så började jag kolla och jag tyckte du har en förmåga, ditt sätt att tala, det blir att man fastnar, vet. Man bara, han är grym, du vet. Nice. Så börjar man lyssna och då börjar jag följa det liksom. Och sen, du vet, jag har alltid varit så här lite, jag menar, skygg, du vet, kamera, kommentarer, mick. Men du får någon, du ger en känsla, man slappnar av. Och då hade du en gäst här som hette Rebecca. Ja, hon från Rix, yes. Ja, och hon är ju väldigt kontroversiell och i vissa grejer jag kan fatta vad hon menar, men hon säger det på ett speciellt sätt så man blir lite provocerad. Och då valde jag att kommentera och på den vägen vart det. Då svarade du och så svarade jag och så började vi snacka. Precis. Ja, men precis. Jag försöker svara på allas kommentarer och vi hamnar ju i en diskussion i kommentarsfältet, ja. Typ, och du vet, du gav mig många kommentarer som fick en att tänka till, så att jag kunde inte bara svara hur som helst. Jag behövde formulera mig och tänka på mitt svar, så vi efter några fram och tillbaka så tänkte jag kom till studion och, ja. Och nu är du här. Ja. Och ska diskutera. Tack för att jag fick komma. Ja, men tack. Jag är glad att du är här. Jag tänkte, Antonio, att vi ska börja med ett klipp, ja, som Leo delade på sin Instagram. Leo Kinesen då, en kär gäst som vi har haft här. Och det här klippet, det är Joe Biden. När, jag vet inte, det är också någon som har delat här på TikTok, så det är lite bakgrundsmusik där typ. Men om ni kan höra vad Biden säger här, så tycker jag att det är ganska sjukt. Så vi lyssnar på det här klippet här. Så jag vet inte om ni såg det här, men Joe Biden går med en stav typ. Oj. Så han går med en stav, han blir ledd av sina kollegor i kostymer och så vidare. Och sen har han munskydd på sig och han vet typ inte vart han kollar. Han ser ganska förvirrad ut och sen hör man han säga "Where am I?" Och när jag ser det här, jag blir fett orolig. För hur mycket lögner matas vi med i världen när han framför vissa tv-kanaler framstår att vara som en president som har koll på läget. Och sen ser man också sådana här klipp där han bara "Where am I?" och inte alls verkar ha koll på läget. Alltså, vad tror du om det? Vad tror du om det, Antonio? Det är inte första gången han gör något sånt här kontroversiellt. Alltså det är ibland han mitt i ett samtal eller ett tal till nationen tappar bort sig och vet inte vad han pratar om. Alltså, jag har inte haft någon form av förtroende eller omtycke för den gubben sedan dag ett. Den uppfattningen jag får från honom är att han är på väg in i demensstadiet. Mm. Eller något sånt. Vadå, vart är jag? Alltså, ja. Va?
Ja, och som du säger, man har sett många klipp på Biden där han verkar inte ha koll på vad det är han pratar om eller vad han håller på med faktiskt. Men jag tänker, bror, USA är ju, under min livstid, jag föddes 91, så jag har levt nu, jag blir 31 om några dagar bara faktiskt. Under min livstid, Amerika och USA har alltid varit det dominerande landet i världen. Det har varit världspolisen, det har varit liksom ett styrkeland som ingen vill giddra med. Och de har kört över många länder och, du vet, plundrat egentligen, vad de egentligen har gjort. Men de har plundrat på ett sätt så att människor i väst, där vi bor idag, du vet, i Sverige och västvärlden allmänt, så har man liksom hållit på USA. För att man är så här, ja men de vill sprida demokrati, de gör det här av gott syfte. Därför får de bomba Irak, därför får de bomba Libyen och whatever. Och det har alltid varit ett mäktigt land. Men nu, det USA jag känner igen ser jag inte längre. Speciellt när man ser att deras ledare är en man som Joe Biden. Ja. Alltså jag fattar vad du menar, jag är ju född 82 och det har alltid varit så också. Och sen har man ju läst varje gång, nu är de här, nu har de varit där, nu har de styrt upp här, men de har ju inte det. Men det är ju lite det som vi blir matade med också, varje dag när vi läser tidningen, ja men nu sa skapa fred här, nej de skapar inte fred, de är där och stjäl olja. Det var ju en general häromdagen från USA som sa upp sig efter 34 år i tjänst. Jag tror det var Leo också som släppte det klippet. Han talade och där han berättade liksom att det var någon fråga om hur de ska gå in, det var Afghanistan eller hur de ska hjälpa. Så han bara, nej men det är inte det enda problemet. Han bara, vi på 5 år så har vi lagt upp det här schemat. Då tog de upp ett papper där det var, jag tror 5-7 länder som de skulle gå in i. Och det var Somalia, det var liksom Syrien, det var Irak, det var Libyen. Alla de här som de har varit inne i. Just det. Och han sa det, hade det inte funnits olja i Mellanöstern, då hade Mellanöstern setts som typ Afrika. Alltså att man går inte in där, det finns inget, alltså förstår du vad jag menar? Men det finns ju någonting att hämta. 100%. Det finns ju någonting att ta. Och jag tror det där, de är medvetna, men vi blir hjärntvättade. 100%, absolut. Men jag tycker bara så här. Är inte det uppenbart nu att vi har blivit hjärntvättade under alla dessa år? När vi ser Joe Biden i ena situationen, ja, en stark ledare, och andra situationen, where am I? Mm. Nu ser vi ju det här. Förut kunde vi kanske inte se det innan sociala medier och internet och allt det här spreds. Men nu är det väldigt tydligt, ni kan inte dölja vissa saker. Så hur, för mig, det känns som att världen är en stor jävla lögn just nu. Jag vet inte vem jag ska tro på, vart jag ska vända mig till för rätt information. Det känns som att vi ser politiker och vi ser stater med, du vet, den maktstrukturen med en ledare och så vidare, som i min värld har alltid varit det rätta, följ staten vill dig väl. Men nu när jag ser det här så inser jag, det är bara en jävla fasad, det är inte på riktigt, de vill mig inte väl. Det handlar mer om att det är människor på toppen som krigar om hur de kan hålla sig på toppen och någorlunda göra människorna längre ner arbetare som måste vara någorlunda nöjda. De ger oss underhållning, fotboll, jag älskar fotboll, men du vet, fotboll och kampsport och festa och musik och droger. Det är bara för att säga, ha kul, res, du vet, och så här. Men där uppe är det en maktkamp av folk som vi aldrig kan närma oss eller ens komma och jämföra oss med, som vi inte ser. Och det är de som manipulerar och kontrollerar. Och det här har börjat bli tydligare för mig nu. Ja, det är tydligt. Det är också det som har fått mig att reagera på senaste tiden. För att förut det var så här, ja men det finns lite sanning, det finns inte sanning. Alltså det har varit lite, men nu det är så pass tydligt. Och när det gäller Biden, alltså för mig, det är det här vad jag tror, att det var bara ett panikdrag att sätta han där för att få bort Trump. Trump, han höll på att avslöja lite för mycket, säga så här väldigt kontroversiella grejer, och så jag tror de fick lite panik och då var de tvungna att bara göra en move. Men när du säger Trump började avslöja, vad tänker du på då? Är det specifikt? Nej, men mycket av det här, han gick ju emot av det som kommer de här högre uppsatta, kongressen och alla de här, han gick ju emot allt det där. Om de sa gå höger, han bara nej men jag ska gå vänster. Och utåt så gick han ut, ja jag ska gå vänster till exempel. Och då måste han ju gå vänster, för om han helt plötsligt går åt höger, vad ska folket tänka? Så du tänker att han inte lät sig kontrolleras? Ja,
Lite så, tror jag liksom. Och det har ju sett också. När han har gått emot andra politiker i USA, och du vet, och de här diskussionerna, eller när han har suttit i de här, han satt i en middag och skulle hålla tal, och då var det liksom Hillary Clinton, och det var flera där, du vet, och han började direkt börja snacka om Hillary Clinton liksom, och hennes drag i Afghanistan, och bara så öppet, du vet, och folk började liksom kolla på han, bara, vad gör han för något, ta bort han därifrån, förstår du vad jag menar, såna där saker, att han var för real, för äkta, exakt. Så att jag, för opolitisk, populistisk kan man säga. Ja men typ, och där någonstans så tänkte de, vi måste ha botten, men vem ska vi lägga in? Tror jag, du vet. De bara, men vi tar den här gubben, han kan vi styra, du vet. Ja, han har varit inom politiken i 40-50 år, det är hela hans. Förstår du, och där någonstans så tror jag att i utmedial till oss, vad fick vi för rubriker? Trump, dum i huvudet, Trump sa det här, Trump, rasist, Trump, du vet, det ena och det andra, du vet. Okej, okay. Men varför är media med liksom emot Trump? Varför, vad tjänar media? För all media som vi såg här i väst var emot Trump, och det var mycket av hans tweets som man hatade på. Han är rasist, han är sexist, han är si, han är så. Varför tror du media ställer sig emot Trump? Nej men alltså, jag kan bara, vad jag vet, vad jag tror, det jag talar för, alltså media i Sverige, alltså de två största, Expressen, Aftonbladet, de är ju styrda av, kallar man det västvärlden? Men typ den propagandan, västvärldspropagandan. Ja, liksom, du ser ju deras ägare, Schibsted. Schibsted är ju en del av Bonnier-familjen. Just det. Det är en judisk, alltså, vad ska man säga, härkomst. Eller det är en judisk historia kring de familjerna. Och de kommer alltid backa USA. Israel kommer alltid backa USA. De kommer aldrig skriva, men nu har USA gjort bort sig. Bam. Det här klippet skulle de aldrig visa på det sättet. Nej. Men så du tror att, men Trump var väl inte emot Israel på något sätt? Nej. Så att varför vände man sig ändå emot honom? För han var inte så antisemit på något sätt. Eller nej, liksom. Han var inte det. Men han, och jag skulle säga att Trump byggde band mellan Israel och vissa arabiska länder. Han förde ju något avtal mellan Israel och typ Förenade Arabemiraterna för första gången. Han öppnade dialog, tror jag, nu osäker, det går att factchecka, mellan Israel och Saudiarabien för första gången och så vidare. Så att han skapade ju band mellan de här konfliktländerna. Så ändå vände man sig emot honom. Men han snackar ju mycket också om USAs politik som inte skulle kanske. Men vem tror du USA styrs av? För när Trump var i makten, han hade ju motståndare som kämpade emot honom dagligen och ville, du vet, skapa det narrativet om hur hemsk han var. Vem tror du USA egentligen styrs av? Så jag tror det finns väldigt rika människor, mäktiga, som Rockefellers och, du vet, många mäktiga personer som har, kanske inte styr, men har mycket att säga till dem. Det är lite som här också. Det finns ju en del familjer som är ganska, vad ska man säga, väldigt mäktiga. Mm. Finns ju en familj som nästan har en tredjedel av Sveriges ekonomi. Liksom. Bara. Vilket? Wallenberg? Ja. Är det han som äger SCB typ? Banken? Ja, men typ AstraZeneca. Ja, ah, okej. Okay. Och alla de här. Men det är klart att det finns en hel del att säga till dem. Tror jag. Alltså, det är klart. Om du är ett lands mäktigaste person inom kapital och ekonomi, det är klart att du har någonting att säga till. Så du tror så här, om jag, min familj nu, Gorgi, right, efternamn, om min Gorgi-familjen då, vi äger en tredjedel eller typ en fjärdedel eller en extremt stor del av alla pengar som finns i Sverige är under mitt privata ägande. Så då, om jag blir så här, men om jag ogillar någonting som sker i svensk politik, jag drar mig ur alla banker här och sätter mina pengar i typ Irland eller någon skatteparadis, bara sådär. Och då blir liksom staten så pass rädda så att de börjar servera dig det du behöver för att du ska stanna. Så att, tror du då att USA styrs av sådana familjer, att staten säger okej, vad ni än behöver, vi anpassar oss? Det tror jag, för jag tror inte Trump eller Biden i det tillståndet som han är. Tror du att han styr hela landet själv och tar besluten själv? Alltså jag tror det är Obama bakom kulisserna, bror. Ja, alltså jag... För Biden var ju hans vicepresident.
Och jag tror att, och jag vet inte, men det var någon i USA som jag pratade med, en iraker också som bor där, som vi pratade lite om amerikansk politik och shit. Han bara, du är kunnig, bla bla. Men han sa så här till mig, han bara, Obama-administrationen bestod typ till 60% av samma administration som är i Biden-administrationen idag. Det här går säkert också att kolla upp. Men någonting sånt, det är en stor del av samma människor som är i samma administration idag. Och vi har ju sett klipp på typ där Biden och Obama är tillsammans på tillställningar, där man ser att Biden är följare efter Obama typ. Och Biden, han är inte helt mentalt närvarande liksom. Så egentligen bakom kulisserna idag, jag tror det är Obama som styr och ställer lite sådär och sätter. Mycket möjligt. Han spelregler. Är också en varg i fårakläder. 100% bror, han är riktigt varg i fårakläder. Ja, ja. Och det är, Obama gillar ju inte Trump heller. Nej, han hatar Trump. Ja, ja. Och Trump hatar Obama. Ja, ja. Så att ja, det går ihop. Yeah. Absolut. Så vi, om vi ska komma till den här conclusion, för min fråga var, varför tror du media hatade Trump? Kan det vara för att Trump gick emot de här familjerna och deras påverkning på staten, eftersom att han hade sitt eget kapital, han hade sitt eget tänk, så han var så, ah, jag förstår att ni försöker styra landet åt ett håll, men fuck er, jag försöker styra landet åt ett annat håll. Och då vad de här familjerna gör, eftersom att de kontrollerar media, är att de målar upp ett narrativ om kolla Trump är si, kolla Trump är så, han är sexist, han är rasist, han sa si, han sa så. Mycket av det man tog bara kontext. Alltså du vet, han kanske sa en grej, men de tog inte hela varför han sa det. Nej. Förstår du? Så jag tror liksom att han var lite så. För det var någon gång han hade tal, han sa det, han bara, jag är president, jag ska styra det här landet. Helt ingen rätt. Ska styra mig. Vet, helt rätt. Och folk var så här. Diktator, shit, men diktator. Typ, man, det där är så jävla. Han är ju president. Det är klart han ska styra och ställa. Han ska ju ha makten för att kunna kontrollera. Men jag tänker så här nu, när vi ser situationen i USA och när Trump var president. Alltså ärligt talat, alla hatade Trump. Och sa man så här, nej men jag tycker Trump är bra. Då var man automatiskt en hemsk människa. Ja. Även här i Sverige. Ja, ja. Då var man också rasist, man var också sexist, man var också outbildad. Ja. För många säger att de som röstar på Trump, det är oftast vita, outbildade från landsbygden. Det är typ det man brukar säga. Så automatiskt man hamnar i den kategorin bara för man sa så här, nej men jag tycker Trump är bra. Men när man tittar på vad Trump gjorde, bror, det var inga krig under Trump-administrationen. USA gick inte in i krig. De lämnade Det var efter. Men de löste ISIS-konflikten och Syrien. De stack därifrån, drog ut sina trupper och då kanske ISIS växte sig starkare och då behövde lokalbefolkningen där nere ta tillbaka makten. Vilket är rätt. Och Trump sa ju så här, han bara, varför ska USA vara världspolisen? Vi vill inte vara världspolisen. Vi behöver bara sköta våran business nu och Kina börjar komma upp, så vi behöver fokusera på den här saken, vilket jag tycker är rätt. För ingen vill att USA är världspolis. Nej. De har bara tagit den rollen själva. Ja, det är, men det finns ju också, de tar ju den rollen också för att kunna, de är ju starka, men på det sättet så kan de komma in i länder utan att någon tycker. Just det, ja, så att man håller med dem, bara, bra, ni skyddar världen, ni står för demokrati och så vidare. Men och sen vad jag vill säga var att Trump också började prata med Nordkoreas president. Och folk var så här, hur kan han göra det? Varför skulle han, det är ju fett bra att man börjar föra dialog. Var inte han i Ryssland också? Jo, han har pratat med Putin och säkert Putin har uttalanden om Trump och sådär. Jag tror Putin har sagt i något uttalande om att typ så här, amerikanska presidenter, de kommer med många idéer, men de kan inte implementera sina idéer för det finns folk bakom dem som kontrollerar hur det faktiskt ligger till. Det har Putin sagt liksom. Men med Trump så tror jag att Putin var så här, men den här snubben, han verkar köra sitt egna race ändå och hade någorlunda respekt för honom. Men Trump gick och pratade med Nordkoreas president, började öppna förhandlingar med Iran. Och problemet är att så fort typ, jag kommer ihåg det här när Trump hade pratat i början när han blev vald, han var så här, de kallar han för The Rocket Man typ eller något sånt där, för han hade hotat Nordkoreas president och typ bombade dem. I början av hans, så man började kalla Trump för The Rocket Man. Han hade något uttal som var så här, vi kan bomba er till alltså aska eller något sånt där. Ja, det här var i början och världen var så, nej, det börjar bli världskrig. Men vet du vad jag tror är bra med Trump på det sättet? Trump är mer så här, politik är en grej, men sen personlig relation är en annan grej. Så när du är Nordkoreas president, du styr ditt land med styrka, då kommer jag prata med dig på ditt språk. Att, vill du gidra, let's go.
Och då det blir så här, ah, okej, nej, men låt oss prata lite. Förstår du? Mm. Men om du ska vara diplomatisk och demokratisk, så som politiker oftast är, då det blir så här, ah, men vem bryr sig? De tar inte till sig det. Så vad Trump gjorde bra, tror jag, är att han så här, han pratade ditt språk. Vill du vara macho, han kör macho med dig. Han kör gata nästan. Vill du vara diplomatisk, politisk, han kan vara det också. Och det var därför jag tror att Nordkoreas president för en gångs skull ville träffa en amerikansk president. För han kände, aj, det här är en man jag kan prata med. Sen får man ju inte glömma också att Trump, han är en businessman i grund och botten. Han är en säljare. Alltså det, du kan prata om hur bra som helst. Du är utbildad till att prata, förstår du? Exakt. Så fort nu Trump försvann, kolla vad som hände med världen, bror. Ja, alltså det har hänt väldigt många konstiga saker. Och att vi som Sverige också hänger på i det här. Tycker det är det som är så skrämmande. Och flera andra, det är så här, ja, men nu hänger vi på. Ja. Bara liksom, ja, Ryssland, Ukraina grejen och du vet, och hela den här biten, det är så här, ja, det är skrämmande. Ja. Men vad tänker du när du säger Sverige hänger på? Hur menar du? Nej, men nu liksom det här med NATO, att gå med i NATO, vilket Sverige ska vara demokratiskt. Mm. Man fick inte rösta om det. Det var så här, nu går vi med i NATO. Sant. Och jag tror att om vi skulle... Kan du bara ta micken lite närmare munnen? Jag tror att om vi skulle rösta, så tror jag inte vi hade gått med i NATO. Nej. Det tror jag inte faktiskt. Så att det är mycket såna här konstiga grejer som man liksom börjar hända också här. Och för mig att gå med i NATO, det är som att, ja, men nu är vi med. Vi behöver mer allierade och skydd, för att vi är med ifall någonting händer. De måste ju vara med. Men anledningen, och om jag ska vara liksom argumentera emot här, det var för att om Ryssland nu skulle attackera Sverige och vi inte är med i NATO, hur skulle vi klara oss? Varför skulle de attackera Sverige? Bra fråga, men då är argumentet Gotland. Känner till Gotlands geografiska läge? Det är så här, om Ryssland kontrollerar Gotland geografiskt, då kontrollerar man hela Östersjön. Finland får ingen handel utan Rysslands kontroll då. Och Polen påverkas, och Sverige också självklart. Så att det är bara det som var argumentet. Det är Gotland som är liksom... Och sen delar av Sverige, typ Stockholm och Nynäshamn och så vidare. Jo, jag fattar vad du menar. Men samtidigt, så även om det är geografisk läge, varför skulle de gå och peta? Det, alltså, man får inte göra det. Jag tror inte han skulle göra det. Men om Sverige styr också vapenhandeln. Mm-hmm. Så att bara där är man ju redan inblandad på något vänster. Alltså, du kan ju inte säga att vi ska hjälpa Ukraina, så skickar vi 5000 pansarskott till dem och bara, nu har vi hjälpt dem. Men när de tar slut, hör av er, vi har 5000 nya. Just det. Men vad är det för hjälp? Alltså, det är så här, de bombar ju dem ännu mer då. Ja. Alltså, eller? Jag vet inte. Alltså, de bidrar ju till konflikten. Ja. Det som jag säger till dig, fanns, knarka inte. Men jag har lite här, du kan få. Men lova att du inte tar det när du kommer hem. Just det. Men förstår du logiken? Ja. Så att det är så här, det blir fel. Jag vet inte. Ja, det blir motsägelsefullt. Alltså, det här är också ett moment 22, nu när du nämner det. För grejen är så här... Sverige tar emot ukrainska flyktingar, man har öppnat sina hem, du vet, kvinnor och barn, man har tagit hit dem, det har säkert kommit vissa män också, och man tar hand om dem, visst? Mm. Samtidigt skickar man ner vapen för att konflikten ska fortsätta hålla på. Så vad är det här för moment 22? Jag skickar vapen, sen ni flyr, jag tar hand om er, vi skickar vapen, ni flyr, jag tar hand om er. Vad om vi inte skickar vapen dit och så slapp folk fly därifrån? Men då är motargumentet, tänk om Ryssland tar över Ukraina. Men alltså, ja, absolut. Men tror du inte Ryssland har tagit över dem för länge sedan om de hade velat? De försöker ju, och uppenbarligen det går inte så bra som vi ser idag just nu. Vem säger det? Det är vad vi ser, media säger. Alltså, eller vi vet ju, Zelensky är kvar vid makten, ja, så han har inte kommit någonstans. Men jag tror alltså någonstans att om Ryssland vill och bara dra in hela truppen, de som en våg, bara... dränker ner hela Ukraina. Det tror jag också de skulle kunna göra. Men jag tror samtidigt att Ryssland behöver vara försiktiga med hur hårt de går tillväga på det här kriget. För jag tror inte heller Ryssland vill eskalera. Nej. Mer än nödvändigt. Men det är alltså, för mig, hade jag varit den som bestämde hjälpen, så hade jag väl kanske skicka trupper, men
inte krigat, förstår du? Lite så här, ja men Röda Korset, tält, kläder, mat, hjälp vid gränsen, du vet sån här. Inte skicka 5000 pansarskott. Mm. Det är så här, här, varsågod, kriga lite till. Mm. Sen flyr ni till oss. Det är det. Och sen kommer de hit. Och sen har vi Rebecca. Det är invandringens fel. Ah, just det. Nej, men förstår du? Ah. Nej, men det blir så här, domino, jag vet inte. Jag tycker det är skevt. Ja. Ah. Nej, men det, jag håller med dig. Det blir ett moment 22. De flyr, vi skickar vapen. Men alltså, problemet är att västvärlden är rädda att Ryssland tar över Ukraina. Och för att på så sätt sen fortsätta till Polen och så vidare. Och då blir det liksom ännu värre. Och det är också den här maktbalansen som vi kollar på. Västvärlden och USA, de vill ju känna att de har en viss kontroll. Och Ryssland vill känna att de har en viss kontroll. Och nu handlar det om... Bro, det här är som ett gängkrig på gatan. Alltså konflikt på gatan, förstår du? Vem är mäktigast? Vem visar sig mäktigast? Vems rykte blir bäst? Alltså det är så dumt egentligen. För det är så här... Och vi har exemplet med Pelosi som reser till Taiwan också. Det är alltså så här... maktdemonstrationer, låt mig förklara. Om Ryssland nu tar över Ukraina och USA förlorar det där, då kommer USA och västvärlden anses vara försvagade ryktesmässigt bland andra som Iran, Nordkorea, Kina, de så här, då blir de så här, ja men kolla, de blir lite mer rakryggade, så ja kolla, vi, det här var ett stort försvagande för USA, och då blir de kanske mer hungriga på att, du vet, klättra i den här makthierarkin eller ordningen. Och det är därför USA och väst är så rädda, så här, nej men det här får inte hända. Så det handlar mycket om rykten, vad kommer sägas bakom stängda dörrar i olika länder och så vidare. Ja, det är anseende, det är såklart. Exakt, anseende. Men samtidigt om vad som ut, alltså vad jag, så för mig det som är tragiskt i det här, att det är ukrainska civilbefolkningen som får lida egentligen i en, vad ska man säga, du vet, mätatävling mellan USA och Ryssland. Mm, mm. För att USA har ju också, ja men du vet, det här med NATO ställt styrkor lite runt här, lite runt Ryssland, vet lite. Och Putin har ju varit väldigt noga och undrat varför ställer man styrkor här, varför brustar ni upp här, du vet. Jag vet inte om det var Lettland, något av de här länderna, du vet. Mm. De hade lagt styrkor och nu du vet, försöker bjuda in Finland och Sverige till NATO. Du vet, hela den här biten, det är ju runt Ryssland. Mm. Låt oss säga att Ryssland skapar också en allians. Mexiko, Kanada och de här. Och börjar ställa ryska trupper i Mexiko, Kanada, Kuba. Tror ni inte USA hade reagerat? Jo. Vilka hade fått i sig då? Jo, kubanska civilbefolkningen eller mexikanska, du vet, förstår du? Så det är lite så jag ser det. Sen, men det här skrivs ju inte. Det här skrivs ju inte någonstans att USA har haft styrkor där och att de rustar upp här eller bara som nu. Jag såg någon sån här nyhetsgrej, det var också någon sån här amerikansk senator som har hoppat av. Alla börjar hoppa av av någon konstig anledning. Men han hade ju sagt att man i Asien, du vet, runt vid vattnet, vid Kina, Japan och där, man ser amerikanska båtar och styrkor. Och varför? Runt Japan, USA har ju styrkor, Australien i en ö som heter Guam som är ganska rätt utanför Kina. Och jag har hört att den är överbelastad med bomber och shit. Det är en amerikansk militärbas, hela den ön. Och Japan och Sydkorea har man, och sen Taiwan. Så det är så här, runt hela Kinas gräns finns amerikanska trupper. Så man har omringat Kina också, basically. Varför petar man? Alltså, förstår du? Mm. Då blir det ju så här, det är klart. Men alltså, det måste alltid finnas en som är herre på teppan, förstår du? Uh-huh. Och nu är USA herre på teppan. Absolut. Och jag tror, när du säger varför petar man, jag tror det är för att de ska behålla sin position som herre på teppan. Så det är därför man har den här kontrollen, du vet. Men då, det kostar ju också. Och då tycker inte jag heller att vi... För nu kostar det ju massa barn och kvinnor i Ukraina. Mm. Och det är sorgligt. Mm. Jag tycker det är skitsorgligt. Men samtidigt så... om Putin vill ta Ukraina, han kan ta Ukraina. Alltså, förstår du? Och han kan göra det. Han har den styrkan att kunna göra det. Mm. Så det är, jag tror det är lite mer så här, men varning. Alltså, jag tror att om de fortsätter så kommer det bryta ut. Mm.
Men jag vet inte, alltså jag tror också han kan bomba sönder Ukraina och bara ta alltså de har atombomber och shit. Men jag tror inte man vill använda atomstyrka. Men jag tror Putin i början trodde jag att, eller jag tror att Putin, och det sägs av många militärexperter även här i Sverige, att Ryssland och Putin överskattar sin förmåga och underskattar Ukrainas förmåga att kriga. Så man trodde att man skickar in de här militär, den här specialmilitäroperationen som man kallar det i Ryssland. Och under en kort tid så kommer man ta över hela Ukraina och avsätta Zelensky. Sen gick man in där och insåg att verkligheten var det inte så enkelt, för att ukrainarna, de hade en väldigt bra krigsmoral. De ville försvara sitt land, så det var svårare för ryssarna att faktiskt komma in än vad man hade tänkt sig. Så vad man gjorde då för Ryssland, de bytte taktik, vilket var att istället för att göra det till en snabb ockupation, så drar man ut på det hela. Man gör det outdrägligt, förstår du? Man bryter ner krigsmoralen hos ukrainare. Man gör det jobbigt för dem att bo och leva, du vet. Och inte bara det. Tydligen Ukraina är världens tredje, fjärde största export av vete. Och det här vetet, det går till länder som Mellanöstern och Afrika. Det står typ för 60% av vetet där nere. Så nu när det kontrolleras av ryssar så kan man stänga av den exporten. Och då börjar folk i Mellanöstern bli hungriga och Afrika. Så det sker ett missnöje där som bubblar upp. Och Europa, energin. Ryssland har ju slutat använda den här Nord Stream 2. Så energin har man slutat tillföra. Att vi vet att städer i Tyskland har ju släckt lampor och ljus och shit. Bara på grund av att de inte har energin längre. Och snart kommer vintern. Då blir det jävligt kallt här i Europa och norra Europa. Och vi kan inte värma upp våra hus. Och det är också på grund av att Ryssland har bara bestämt sig att sluta skicka energi till norra Europa. Och då kommer ett missnöje ske ännu mer. Och vad som kommer hända med det, det är att då kommer du och jag drabbas. Och då kommer du och jag, alltså då kommer ett stort missnöje av allmän befolkningen i västvärlden bubbla upp. Och det kommer starta en ännu större otrygghet och orolighet. Så jag tror Rysslands nya strategi är att destabilisera västvärlden genom såna här taktiker. Förstår vad jag menar? Hunger i Mellanöstern och Afrika, kyla och energinöd i norra Europa. Och det kommer göra att vi då kommer säga, ej, fuck det här, lägg av kriget, låt Ryssland bara ta Ukraina. Låt mig få värme i mitt hem, förstår du? Ja. Så jag tror det är deras nya taktik. Ja, alltså jag vet inte. Det här att det påverkar oss, men inte så mycket som de säger att det gör. För att i Ryssland, de har det bra. De har det bra. Har de det verkligen bra? Jag har hört att de har det fett dåligt också. Nej, de har inte det. Det är vad de visar här. Men jag har en vän som åker mycket. Han är ryss. Och han har ju familj och släkt där nere. Alltså, inget har förändrats. Alltså, det är klart att det har förändrats. Det är krig på det sättet. Så. Mm. Men alltså, priser har inte ökat. De har kvar sina jobb och du vet, bränsle har inte ökat. Alltså ingenting. Och här, vi har fått ta emot värsta inflationen och så skyller man allt på Ryssland. Vet. Ja, men det är Rysslands fel. De har det bra. Varför? Alltså förstår du vad jag menar? Det är så här, det är någonting som jag tycker det är skumt med det där också. Vet. Det är så här, nu passar vi på, nu höjer vi lite räntorna, du vet, allting. Jag ser inte sambandet och kopplingen till att du går och tankar för 26 spänn liten idag till att för ett år sedan du tankar för en 10 mindre. Alltså du vet, jag vet inte. Jag får inte ihop det. För då skulle det varit dåligt på flera ställen. Hänger du med? Det är inte det. Nej, men tycker du så Sveriges val att gå med i NATO, det var inget bra beslut tycker du? Nej, jag tycker inte det. Så du tycker hellre att vi ska riskera att Ryssland kanske tar Gotland och vi inte försvarar oss med USA och NATO än att faktiskt vi går med i NATO och riskerar att hamna i USAs konflikter nu, vilket vi i Sverige gör? Ja, vi är ju måltavla nu också. Alltså, och USA, de är alltid med i konflikter. Och 100%. Vet, alltså USA, alltså, i media, USA är great. Men ute i världen så är inte de så mycket. So great. Du fattar vad jag menar. Det är många som vågar inte stå emot eller säger inte vad de tycker, och vissa säger vad de tycker. Som Venezuelas president. Så att vad heter han? Är det Bolsonaro? Chavez, Bolsonaro kanske i Brasilien, va? Nej, han Chavez, han har ju varit stenhård i sina kommentarer. Men så att jag menar liksom, jag vet inte varför vi skulle gå in och peta.
och varför vi ska skicka vapen. Men tror du Sverige har någonting att säga till om där? Alltså om någon, någon shuno med en svart kavaj som är helt okänd säger till Bidens administration, vem det nu än är där som faktiskt kan prata, och säger åt dem make Sweden join NATO. Alltså inte så här, have Sweden vote about joining NATO, men make Sweden join NATO. Och sen är det någon som ringer från den administrationen i USA till någon i Sverige och bara hej, det är det här som behöver göras nu. Tyvärr, vi kan inte ha det här som alternativ. Vi behöver att ni går med i NATO. That's it. Tror du Sverige då kan säga nej, men vi vill inte? Har Sverige den makten att säga emot USA på det sättet? Nej. Det är ju, alltså Sverige, det är konflikträdsla. Så när du säger vi fick inte ens rösta för om vi ska joina NATO eller inte, tror du inte det kan bero på det? Att USA 100%. Och i media så framstår det som att nej, men vi ska bara diskutera med Finlands president och se om vi vill eller inte. 100%. Men skulle det varit en stark ledare eller en ledare som ledde oss bra, ja, skulle inte gått med på det. Då hade de sagt, ja men vi måste rösta om det. Vi är ett demokratiskt land. Det där är riktig demokrati egentligen. Ja. Ja. Men då hade kanske USA börjat se ner på Sverige och du vet, man hade kanske inte varit lika stark allierad till Sverige. Och kanske du vet, backstabbat Sverige och straffat Sverige på annat sätt i framtiden när någonting skulle ske. Förstår du vad jag menar? Ja, men... Ja, jag vet inte. Ja, nej. Stolthet och ledarskap, ja, ska det också finnas. Alltså det där vore som du säger, en stark ledare hade sagt mitt folk ska välja det här, ja. Demokrati, right? Det är en stark ledare. Ja, det ledaren jag lovar suttit kvar nästa år också. 100%. Och om han hade gjort det tydligt i media så här, ja men USA påverkar oss, vi har påtryckningar från USA att joina NATO, men vi måste omrösta, vi vill se vad Sveriges befolkning ni tycker, vi är en demokratisk civilisation, demokratiskt samhälle. Och det här är fördelarna med att joina NATO, det här är nackdelarna, låt oss rösta. Det här med NATO också, jag tror det är en taktisk också från USA att kunna omringa Ryssland också. 100%. Men jag tror också att USA börjar känna sig försvagade, därför behöver man fler allierade. Och sen tror jag, alltså, ja. Och sen ser jag också att du vet, det börjar bildas så här två läger nu, tydligare än vad det har varit förut, du vet. Förut har jag varit så här, ja, Sverige är med USA, du vet, och väst och vi, du vet. Men nu har man börjat liksom kristallisera vilka som faktiskt är med vilka. Både i västsidan, alltså EU, Sverige, nu Norge, Danmark, Finland och alla de här nordeuropeiska länderna. Och sen har vi börjat se liksom Kina och Ryssland komma närmare varandra. Iran börjat, du vet, hamna, de var där och träffades. Turkiets president var nu på möte med Iran. Turkiet, de spelar dubbelspel, för de är både med i NATO och sen de går och chillar med Putin och, ja, Irans president eller vad fan i Iran och har diskussioner. Så han de är lite som man vill. Nej, Erdogan. Jag vet inte. Men ja, jag vet inte. Hela den här grejen också, för att de skulle gå med i NATO så var de tvungen att göra det här avtalet med att överlämna ett kurdiska... Just det, Erdogan tvingade lite sådär. Det var också så här att man kastade dem under vattnet. Ja, absolut. Men jag vet inte om det där kommer bli något utav det. Det kanske är ett spel för medierna. Det kanske också är ett spel för Erdogan att visa sitt folk. Åh, kolla, Sverige vill joina NATO, men de här terroristerna ska vi ha. Sen om de faktiskt får de här terroristerna, jag vet inte, förstår du? Ja, det är fucking bull. Ja, det är fucking bull. För men som jag håller med i själva sakfrågan, att det är knas. Världen, den är knas nu alltså. Vad tror du, hur tror du det kommer se ut om ett år? Jag tror det kommer vara likadant, men jag tror det kommer vara mer fattigdom. Vart då någonstans? Europa. Jag tror Europa kommer få en jobbig våg. Alltså. Okej. Okay. Sverige också. Så har folk förlorat jobb eller? Nej, men folk, det började man redan med coronavaccinet. De som inte vaccinerade sig förlorade jobb. Vissa restauranger fick hålla stängda. Man fick bli av med sina restauranger. Du vet, hela den här, det började ju lite sakta. Och nu har man ju höjt priser på allt. Allt är mycket dyrare. Du vet, allt är, exporten är dyrare. Så man höjer... Inte med en 50 öre eller en krona. Ganska många kronor. Mm. Och lönerna hänger inte med. Nej. Alltså kolla räntorna nu. Kolla de som har köpt hus och liksom lägenheter och allt. Alltså de betalar bara ränta. Vissa amorterar inte. Alltså. Nej. Så att fortsätter det så och man säger att det kommer höja ännu mer. Så tror jag att vi kommer gå igenom en väldigt jobbig fas. Som jag tror inte vi har gått igenom innan. Nej, men varför, alltså
nu när vi pratar om corona och sådär, och många småföretag, det var mest småföretagare som drabbades i corona. Och sen även alltså folk inom kultur, jag jobbar, kör stand-up komedi, jobbar inte, drabbades stenhårt. Och varför tror du man vill straffa dem? Alltså på, vad tjänar Sverige på att småföretagarna förlorar sitt jobb? Eller att många anställda, jag har en polare som blev av med sitt jobb för han vägrade vaccinera sig på riktigt. Det var inte så att de sa så här, du behöver gå. Men det, han berättade att det var någon fest som företaget skulle ha. Han var inte bjuden för han var inte vaccinerad. Han valde att gå i alla fall. Det var det en kollega som tjallade på honom till någon chef. Chefen tog in han och bara, hur kunde du göra så här? Du försatt folk för risk och bla bla bla. Och nu vet vi, det är egentligen ingen jävla risk. Alltså, folk med vaccin blir sjuka och kanske till och med dör. Förstår du? Och då var han så här, men vet ni vad? Fuck er. Om ni ska gå runt och prata bakom ryggen och hålla på så vill jag inte jobba här. Så han sa upp sig. Och han kör sitt egna race just nu. Men jag fattar inte... Varför blir det så här nu som du säger? Priser stiger, löner hänger inte med, räntor stiger, folk har inte råd att betala. Vem vinner på det här? Och... Det är min fråga. Jag ställde den faktiskt igår till min fru och jag frågade, jag bara, men vad är syftet? Vem sitter och äter det här? För att jag fattar att saker och ting blivit dyrare men inte så dyrare. Och var landar de här pengarna? Alltså vad... Många, jag tror många butiker också, de ser sin chans. De bara, yes, vi höjer. De här stora, jag tror att det är så. De är typ Ica och alla de här stora. Det är klart att de ser sin chans också. För att det är omöjligt att det ska höjas så mycket på så kort tid. Likaså med räntorna. Bankerna liksom, de måste ju få in pengar. De lånar ju dina pengar. Har du besparingar på en bank, du vet att de lånar ju de pengarna. De är ute på vift. Det är ju bara siffror på liksom IT. Liksom. Så min fråga är, vem sitter och äter alla de här grejerna? Och allt det här också, de lyckades inte vaccinera hela svenska befolkningen. Många var emot. Jag vet inte hur många, men det var ganska många. Och Sverige förlorar ju ganska mycket pengar också på grund av de här vaccinerna. Så att det ligger ju, vad heter det, men slösade pengar för ingenting egentligen. Och någon som sitter och äter på det här. Så att min fråga, alltså, det är som jag vill ta reda på, vad landar allt och varför? Alltså varför, vad är syftet med att höja bränslet på ett halv och 10 spänn? Men tror du, för vi var inne på det här, att de som faktiskt styr USA bakom kulisserna, det kanske är familjer och folk med mycket makt och inflytande, tror du då att corona kom som en slump från Kina? För vi uppenbarligen vet att det kommer från Kina, typ Wuhan, right? Det här, antingen laboratorium eller wet market. Det är någon av de två. Första exemplet var, alltså det man sa var ju wet market. Och sen började Trump säga, ja men det kanske är laboratorium, för de har ju ett labb där där de forskar med biokemiska vapen eller vad fan det är. Så tror du att Kina kan ha konstruerat det här viruset som en biokemikalisk krigsföring för att försvaga väst, bryta ner väst, få väst att bli mer belånade och sätta pengar på annat som man egentligen inte vill sätta pengar på? Och samtidigt, man gjorde lockdowns i Kina också, men att det kanske var ett spel att spela sig, men kolla, vi också påverkade, du vet, sådär. Men samtidigt, du vet, man pressar ner priserna på allting i väst. Kina börjar köpa fler och fler företag här i väst, så att man stärker sin egen ekonomi. För att vad vi vet är att Kina har inte alltid varit ett kapitalistiskt land. Det blev det någonstans på 70-talet. Och tillväxten har varit alltså skyrocketing från 70-talet till typ 2010, där det började stagnera, då USA började se, den här utvecklingen är brutal. För Kina har varit världens fabrik. Så nu börjar Kina se en stagnering i tillväxten. Då kanske man börjar ta till med biovapen, så som corona kan vara. Alltså jag vet inte ens, YouTube kommer banna sen den här videon. Vi får kalla covid för något annat. Ja, typ. Men typ, alltså för det första så... Nej, jag tror inte det är så. Och för det andra så tror jag inte på just det namnet som du säger. Att det är en influensa, ja. Ja, det är klart. Det är en influensa. Men att den är så farlig som de har målat upp den, och att folk liksom höger och vänster liksom bara ramlar ihop i Kina och bara dör. Det har ju visat sig att det inte är så. Det har ju visat sig. Alltså, Men samtidigt, folk har faktiskt dött av viruset. Det vet vi ju. Ja. Men folk har ju dött av hög feber också. Jag hade ett barn som jag känner
vars mamma fick vattenkoppen när hon var 41 tror jag. Hon höll på att dö på grund av hög feber. Så att folk dör hela tiden, ja. Och folk dog mycket av den här influensan, men det gjorde man om fågelinfluensan också. Och där, jag tror någonstans att man tog tillfället i akt när den här influensan bröt ut. Och den är ju stark. Alltså du får ju feber och så. Men jag tror inte på att ett vaccin räddar dig. För det har ju visat sig. Men det här är inte ens vaccin alltså. Den är inte ens godkänd. Den är bara tillfälligt godkänd. Ja, alltså man har ju stelkrampsspruta och så andra vacciner som man får från barndomen. Och de här vaccinerna gör ju att du aldrig kan få den sjukdomen någonsin. Det där är ett vaccin. Men med det här vaccinet, du tar det sen du kan ändå få sjukdomen. Så det är inget vaccin. Och det enda du ska visa att du är frisk. Men du vet när de började göra de här eventen. Du hade ju kunnat gå sjuk om du var vaccinerad. Visat ditt vaccinpass och gått sjuk och smittat hela eventet. Ja, det skulle gå. Vaccinerad. Förstår du? Ja. Så att där tror jag de fick lite bakslag. Och det är där de ligger efter tror jag. Ja, men alltså bro, jag undrar fortfarande varför... Är det här konstruerat eller är det av en slump? För allt som har hänt därefter har destabiliserat hela världen så jävla mycket. Och avslöjat hur fake många av våra politiker är, bland annat i USA. Eller ja, det var så här, ja men vi har lockdowns, sen samtidigt de hängde på frisörer. Boris Johnson var tydligen på någon jävla hemmafest i någon så här park, du vet, hemma hos någon rikshon. Man stängde ner ungdomarnas idrott i fotbollen. Jag har ju jobbat många år inom fotbollen och man stängde ner, man fick inte spela matcher eller träna eller någonting på en 11-mannaplan där det ska springa 22 personer. Men du fick springa på mos. Vad heter han? Stefan Löfven sprang ut utan NK, mask och handla NK. Det var trångt och det ena och det andra. Ebba Börs var och ha festa i Stureplan. Ja men förstår du, så att många sådana grejer var. Hon bara håller hemma så man ser henne i nattklubben. Ja men typ, mycket var så här ologiskt. Ja här, faktiskt. Va? Okay. Men tror du då det handlar om att så här, de vill bara kontrollera människor? De vill på oss att ta vaccinet för att sen kunna få oss att ta någon annan grej, sen någon tredje grej. Bara för att vi ska bara sönderkontrollera det. De ska kunna se oss i en app vad vi gör, när vi gör det, hur vi gör det. Och du vet, kontrollera sönder oss bara och påverka oss, styra oss. Inte av det här vaccinet, men däremot så tror jag ja, att de vill kontrollera oss till att ta det här vaccinet. Där de själva inte ens vet. Men vilka är de? Det finns folk uppe i makten då som har den här makten att kontrollera och manipulera. Du vet, de har kontrollen att påverka WHO, världshälso, whatever. Jag vill inte gå in på hela namnet, kanske YouTube bannar mig. Jag är helt ny i poddvärlden. Så de har makten att kunna sprida information via myndigheter med förtroende genom mutningar och pengar och så vidare. Säg de här sakerna för den här pengen, så du vet, vi börjar tro på det för att det är auktoritet. Och i slutändan så är det bara att vi blir kontrollerade. Men vad jag tror också, att de här människorna som vi säger de vill få oss, de som vi nämner är de. Jag undrar om Ryssland är någon motståndare till deras kontroll och dominans, förstår du? Mycket möjligt. Mycket möjligt. Det är inget som man vet, men det är inte ologiskt att de är motståndare till det hela. Men att det finns en kontrollbehov, ja det är klart. Det är klart att mäktiga män vill kontrollera. Det 100%. Så är det. Och jag tror också att vi människor i grunden, det här har varit genom hela historien, det går att läsa om i Bibeln och alla heliga skrifter. När du kommer till en viss position av rikedom och pengar i sig, det ger dig ingenting. Då börjar kontroll bli den saken som ger dig någonting. Och sen den här längtan efter kontroll, den tar egentligen aldrig slut. Så som längtan efter pengar kan vara. Men för vissa pengar, det är så här, det är ingenting längre. Och vi har exemplet som farao. Han påstod sig vara en gud, du vet. Han var så övermänsklig och så rik. Han kunde inte jämföra sig med det normala folket i sitt land, du vet, i Egypten back in the days. Så han var så, jag är gud, jag är en gud. Så mycket kontroll fick han, så han började förslava människor. Och det kanske är det vi håller på att se idag, att de här högst upp, de börjar ha så mycket pengar så de är så här, men vi vill ha global dominans, full kontroll, vi vill vara som gudar och kunna manipulera, justera och styra liksom. Så att det kanske är därför man börjar, du vet, införa det här skrämselpropaganda av ett skitvirus egentligen och bara, ni måste göra det här. Få oss att följa det första steget i deras grand plan. Ta vaccinet. 90% av typ befolkningen gjorde det. Nästa steg,
apkoppor, ey, du vet, lockdown, bryt ner dem och få dem att följa det andra steget. Sakta men säkert, vi har ingenting att säga till om, vi har ingenting att tycka, vi har ingenting att tänka. Och inte bara det, vi ser också att den här yttrandefriheten börjar försvinna. Ja, censur. Censur, exakt. Och jag tror att om du vill kontrollera en människa, du ska först också kontrollera vad den har rätten att säga. För när du inte har rätt att säga någonting specifikt, då kommer du i längden inte kunna tänka den saken som du inte har rätt att säga, förstår du? Så det börjar med att censurera dina ord för att sen kontrollera dina tankar till och med, vill jag tro. Så det är därför man censurerar och man förbjuder folk från att tala om vissa saker eller tala fritt och så vidare. Så det är en hel jävla kontrollmekanism som de försöker mata på oss. Ja, och det är det som jag tror, alltså det har alltid varit så, men jag tror att det börjar bli mer tydligt nu, ja, mer synligt. Folk börjar, du vet, när man släppte från en dag till den andra restriktionerna, du vet, jag kommer ihåg, folk var ju irriterade för de hade vaccinerat sig och så helt plötsligt det stod så här dos 4 och bara, nu släpper vi restriktionerna. Ja. Så folk var så här, what the fuck? Liksom och typ, vad var det, 3 dagar efter eller någonting, eller typ någon vecka efter bara, bam, Ryssland. Så tog man över med Ryssland, medierna och allt, så glömde man bort hela den andra biten. Alla siffror, all, du vet, all statistik, alla vad restriktioner, du vet, allting, man bara. Och folk pratar inte längre om det. Nej, det är helt sant. Och problemet är, jag kan tänka mig att Ryssland också är en bricka i spelet av de här med global kontroll, förstår du? Ja. De kanske kontrollerar Ryssland också. Förstår du? De kanske kontrollerar Putin utan att vi vet. För att de vill styra hela... De kanske sätter öst mot väst av en anledning. De kanske har en fet jävla plan. Få oss att kriga. För att de ännu mer ska hävda sina positioner och maktställningar. Förstår du? Så kan det vara. Vi vet inte. Och sen vet vi inte ens om de finns. Förstår du? Det hela kan vara en... Alltså, vi vet ingenting. Nej, men... Det finns en dokumentär som heter The New World Order. Kolla på den. Den är bra. Från vilket år? Är den på Netflix? Ja. Nej. På YouTube hittar jag den. Okay. Kolla på den. Jag kommer inte ihåg vilket år. Men jag såg den för typ 2 år sedan kanske. Ja, okej. Ja, men nu världsordningen håller på att ändra på sig igen. Alltså med USAs kontrollförlust och sådär, du vet, de blir svagare och svagare och Ryssland och Kina starkare. Så. Det var under, det, när dollarn sjönk lite där, där då såg jag den. Det var ganska intressant alltså, att hur många människor runt administrationen, alltså du vet, presidentadministrationen också jobbar med landet och har saker att säga till om. Putin var ju på någon presskonferens och sa så här, han berättade om det här New World Order. Han sa så här, den gamla världsordningen där USA var den enda kontrollerande makten håller på att brytas ner. Nu kommer det vara 2 kontrollerande makter. Det är inte bara att, han kallar det unipolar och bipolar controls eller whatever. Att den här unipolar kontrollsystemet där USA har varit den mäktiga världspolisen nu håller på att försvinna. Nu kommer det andra. Och egentligen, är det mer rättvist att mer än en får kontrollera liksom internationellt? Eller är det bara... blir ett hot för att de två kommer, vi kan inte undvika att de två kommer stångas mot varandra. Vi kommer ju drabbas om de stångas, garanterat. Ja, men frågan var, min fråga var, tror du det är bra att det är fler än en som kontrollerar, eller tror du det är dåligt för att de två kommer oavsett hur behöva stångas någon gång? Jo, men det är det jag menar. Det kommer inte vara bra. Vi kommer ju drabbas om de stångas, så jag tror inte det är bra. Tror du de kommer att stångas om det blir så? Ja, det tror jag. Absolut. Det är klart. Alla de här mäktiga personerna vill ju leda. De kommer ju aldrig låta, men du tar det. Nej, jag tar. Just det. Men vad tror du Sverige? Alltså hur tror du våran framtid kommer vara nu då? Och hur ser du på, vi har ju val i år. Hur ser du på det hela? Vad skulle du säga är de viktigaste frågorna för Sverige nu under det här valåret? Ja, det här valet är ganska viktigt alltså. Jag vet inte, jag har aldrig varit sådär det är val, vet jag. Det är samma skit alltså, alla partier, det är samma skit, bara att de lägger upp det på olika sätt. Men det är viktigt, speciellt hur samhället ser ut idag och hur ungdomarna mår och du vet, folk som bor ute i förorterna, inte bara i förorterna, i de finare ställen också. Just det här med, du vet, inflationen och du vet hur det partiet som kommer ta över, det är de som kommer
få leda bort oss från allt det här. Så det kommer vara tufft alltså. Det kommer vara extremt tufft oavsett vilket parti vi väljer, tror jag. Ja, så att det är väldigt intressant. Men samhällsfrågan tror jag är väldigt viktigt. Mm. Det är också en sån här grej. Vi är så insatta i allt annat. Ryssland och innan covid. Men det dör ju, vet du hur många barn som dör alltså. Mm. Eller jag kallar dem barn, men det är ungdomar. I Sverige? Ja. Ja. Det är varje dag det är en skjutning. Eller någon, eller du vet, en man som har hämnat sin kvinna. Eller du vet. Men problemet är med svensk politik, vad jag ser också, det är att man hatar Socialdemokraterna så mycket. Så andra sidan, de borgerliga, eller vad man ska kalla dem, liksom Moderaterna, SD och Kristdemokraterna, de motsätter sig allt Socialdemokraterna vill göra. Så det går ju inte att leda ett land när, oavsett vad du vill göra, så kommer du ha motståndare som vill arbeta emot dig för att påpeka hur dålig du är, för att sen själva kontrollera. Det kommer ju inte funka, förstår du? Men det är alltså, Socialdemokraterna har ju också väldigt dålig insikt, alltså i sig själva. Jag är inte varken det eller någonting så, men många av de här partierna, och nu Socialdemokraterna, eftersom de sitter vid makten, de har väldigt dålig insikt, tycker jag. Mm. Stefan Löfven, för mig, han var typ en Biden, fast lite yngre. Alltså, att han var borta, eller? Han var också helt borta. Och det är, min åsikt är att de har jättedålig insikt. Mm. Nej, men det går bra. Nej, välfärden funkar. Nej, men vi har visst en plan. Vi har visst det här. Men nej, de har ingenting. Mm. Det har inte hänt någonting. Förstår du? De skär ner. Du vet, det är så här, det satsas inte på integrationen. Vet han, Morgan Johansson? Ja, justitieminister. Han står inte för saker och ting som egentligen, det är så uppenbarligt att, hey man, du måste lösa det här. Ja. Alltså, förstår du? Så att det är det som gör att man blir så här trött, tror jag någonstans. Men vad, har du hört det här nu? Anders Ygeman, tror jag, han är migrationsminister, någonting sånt, jag är inte helt säker. Men han har ju föreslagit att man ska få svenskar att flytta in till förorterna nu genom att ge dem förtur i bostadsköer på lägenheter i förorterna. Mm. Och samtidigt få invandrare att flytta in till mer svenska områden, etniskt svenska områden, ge dem förtur i lägenheter och boenden i de områdena för att bidra med integration och beblanda befolkningarna med varandra. Vad tror du om det? Jag tror det skulle vara bra, men hur kommer de göra det? Som sagt, man ger dem förtur i bostadsköer och så vidare. Att om du är svensk, då kommer du liksom försöka påverkas att placeras i orterna. Och om du är invandrare, så kommer du påverkas att placeras i områden med mer svenskar. Problemet är ju att också att Sverige styrs ju av en statsminister. Så finns det ju många kommunfullmäktige och du vet, hela den biten. De ska ju gå med på det också. För att vissa kommuner i Sverige kunde motsätta sig att ta in invandrare, till exempel. Det har ju visat sig. Mm. Varför skulle de inte kunna motsätta sig till det här? Alltså, förstår just du vad jag menar? Så det blir så här, det är många du måste få med på den idén. Idén är bra, men hur ska man gå tillväga? Okej, så vissa kommuner kanske köper medan andra inte köper det. Men du tycker idén i grunden är bra? Idén liksom? Tror jag det är bra. Det är ju så jag växte upp. Mm. Jag växte upp i Araby i Växjö. Där var det också ett vad ska man kalla det, ett utsatt område. Och när jag växte upp, vi var ju blandade. Alltså. Det var ju alla möjliga och alla höll ihop. Det var inga kultur fanns, men det var inte krock på det sättet som det är idag. Du vet. Och men hade du många svenska grannar och sådär då? Ja, inte många, men det fanns. Självklart. För nu är tanken då att man ska blanda svenskar med invandrare. Alltså inte bara invandrare från olika kulturer med varandra, utan svenskar med invandrare. Ja, och det är bra, tror jag. För då är du också tvungen att lära dig liksom. Ja, men kolla dem, jag ser det. Kolla, vi kanske ska också göra så. Mm. Språket, eller du vet. Och många svenskar, tror jag, många invandrare, alltså, de ser dem som väldigt för främmande. Mm. Så det blir så här, nej, ja, det vill jag inte. Vad är det här? De blir nojer, du vet. Oj, herregud. Du vet, alltså, förstår du? Så jag tror det där är bra. Det där får ju de kanske släppa och bjuda till sig lite mera. Just det. Skolorna också. Det har ju visat sig att skolorna som funkar bäst, det är ju de skolorna som är blandade. Mm.
Så finns det ju skolor där där det inte finns några svenska alls, och det finns de som det är bara svenska. Mm. Så att där är också väldigt bra, tror jag, att man satsar. Men jag pratade med en snubbe också från Riks faktiskt. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Rickard Sörman tror jag kanske. Jag följer han på Instagram. Jag är nyfiken på att se alltså, andra sidans argument och perspektiv på det. Han gjorde något inlägg om hur dåligt det här var. Och jag tänkte som dig, tänkte, det här är fan bra. Alltså, det är så här man integrerar människor med varandra. Man måste ju lära känna varandra. Inte ta avstånd ifrån varandra. Alltså invandrare mot svenskar och tvärtom. Utan att vi går ihop. Vi blir ett folk, ett Sverige, du vet. Okej, nu... Jag förstår, han är ju SD-are och han vill inte ha invandrare i Sverige. Han vill inte ha invandrare, det är deras ståndpunkt. De vill inte ha invandrare i Sverige. Nu finns det invandrare här och de vill helst av allt bli av med oss. Men nu när vi finns här så måste vi jobba med det vi har för att lösa motsättningarna och bli ett folk tillsammans. För Sverige kommer nu se ut så här. Alltså det, man kan inte bara skicka hem folk hur som helst, speciellt om de har vuxit upp här och så vidare. Vilket är det SD vill egentligen. Mm. Alltså de skulle vilja skicka hem dig och mig typ, förstår du? För även fast vi har varit här hela livet. Men när jag sa det här, jag bara, men det här är en bra idé. Och han sa så här, han bara, men grejen är, problemet är, han bara, om saker och ting skulle skita sig i Sverige, han bara, då har inte jag som svensk något land att åka hem till. Jag är fast här i skiten då, förstår du? Han var medans invandrarna, ni kan alltid tagga härifrån, för ni har ett hemland någon annanstans. Fast det är inte så. Hur tänker du? Det är inte säkert att alla invandrarna har ett hemland att tagga till. Det är inte så. Jag kan inte... Alltså för mig till exempel... När jag föddes, jag var ju statslös. Mm. Min mamma var ju chilensk medborgare, men jag föddes i ett annat land. Så jag blev inte erkänd som chilensk medborgare. Inte svensk heller. Ah, shit, okay. Min mamma var inte svensk. Mm. Så jag blev ju svensk medborgare några år efter liksom. Men jag var statslös och jag är svensk medborgare och liksom bott hela mitt liv och allting här. Så om jag åker till Chile, jag är ju en invandrare. Mm. Förstår du vad jag menar? Då måste jag gå igenom hela den här processen. Det är inte säkert. Nej. Alltså, förstår du vad jag menar? Jag fattar. Så att de har fel. Alltså, många, du vet, jag tror de spottar ut bara i frustration. Många gäster, de spottar ut i frustration. Det är väldigt få som är pålästa. Mm. Väldigt få som är bra talare. De är få. Mm. De ser bara dumma ut när de... Många av dem ser så här bara, fan vad korkad kommentar. Jag fattar vad du vill mena, men det var... Öva på det, hur du ska få ut samma... Du kan få ut samma mening, fast på ett bättre sätt. Jag fattar vad du menar. Och det är det som man brinner av. Det är därför också jag kommenterar det. Mm. Ah, jo, vi har mycket invandring. Det är kriminaliteten har ökat, absolut. Men varför har vi mycket invandring då? Mm. Varför kommer alla invandrarna hit? Många av de här invandrarna kommer från krigsdrabbade länder. Mm. Men varför? Men i de länderna, det är ju Sverige som har supportat med alla vapen. Mm. Så att de måste ju fly. Men så är det inte alltid att Sverige har supportat. Det är också men, USA och sådär. Men i många ställen, i många fall liksom. Mm. Så de glömmer bort det. De tänker, alltså jag är också för att ja, man kanske ska ta invandrarna som är här och hjälpa dem och komma ut, du vet, inte bara sådär. Slussa in utan en plan. Det finns inga bostäder. Nej, hänger exakt, med. Exakt. Och vi har redan problem nu, så vi kan inte ta in, du vet, och öka problemen. Vi behöver lösa det problemen vi har idag. 100%. Och det håller jag med om. Och jag tror många gör nog det också. Men man måste ställa sig frågan, varför är det inte så då? Varför, vad är kruxet? Mm. Det där någonstans jag tror SD borde gräva lite. För att då skulle jag tro de får mer gehör. Jag tror SD gör allt i sin makt, allt de kan för att få makt. Och därefter, jag tror SD kommer chocka folk om hur de väljer att hantera invandringsproblemet. Det är vad jag tror. Mm. Jag tror att de kommer ta makten och spela fina och säga la la la. Men sen jag tror så fort om de får full kontroll, de kommer försöka skicka hem så många som möjligt oavsett hur länge de har bott här. Jag tror inte de vill invandrarna väl alls, även om de framstår som ett demokratiskt och bra parti. Det är vad jag tror, jag vet inte. Jag tror utåt sett SD är på ett sätt, jag tror inåt sett är de på ett annat sätt, men I don't fucking know. Det är vad jag tror faktiskt. Det är lite ja. Och tyvärr så tror jag att många svenskar börjar köpa det där. Bara, vet du vad? Fuck dem alla. Mm. Jag börjar tro att det har blivit lite så. Ja, men också för att vi gör ju inte så mycket åt det heller. För att vi ger ju dem anledningar att tro så.
Men till exempel, du invandrare begår våldtäkt och så får du skadestånd istället för att bli utvisad. Alltså förstår du? Det är klart att till och med jag blev lack. Jag blev så här, kasta ut honom. Fan, vad ska han hit och göra? Nej, sant, sant. Hänger du med? Mm. Och tänk dig en svensk då. Absolut, 100. Fy fan, jävla svart. 100%, bror. Jag förstår det. Alltså, det här var mitt land, jag var etnisk svensk. Du vet, vi har levt på ett sätt i generationer, allt har varit fint. Du vet, alla får bidrag som behöver. Sen kommer det in folk. De börjar utnyttja vårat fina system. De börjar utnyttja bidragssystemet som egentligen baseras till de faktiskt behövande. Sen så jobbar man aldrig, så man skiter i att komma in i samhället. Det är ganska otacksamt. Så man begår brott, du vet, och man tar sig inte in i samhället. Det är klart man blir så, vet ni vad, fuck er då. Men jag är rädd att det går ut över alla. Det gör ju det. För att jag ser, när jag går här på gatan, det är inte så att de ser mig som den här, men han är svensk. Nej. Exakt. Han har jobbat hela sitt liv. Exakt. Nej, absolut inte. Ja. De ser mig som vilken babbe från förorten som helst. Det är det, och jag tror att det där blir värre om SD får makten. Hela den grejen kommer bli ännu värre än hur det är idag, det du beskriver. Men Antonio, jag tycker vi behöver avrunda nu. Ja. Studietiden är över och jag är återigen hemskt ledsen att vi behövde vänta på teknikproblemet där i början. Ja. Men jag är glad att vi körde det här avsnittet. Det var fett intressant. Jag är tacksam att du kommenterade, att vi hade en diskussion. Du får gärna fortsätta kommentera. Till alla lyssnare, kommentera gärna, följ med. Så kanske ni också hamnar här om ni har något intressant att säga som Antonio faktiskt hade. Har du några slutord, min bror? Nej, tack för att jag fick komma. Kändes som att allt bara flöt på. Vi hann inte med alla frågorna som vi hade, men det var bra. Det kommer fler tillfällen, 100% i värsta fall. Ja, det är bara att hitta till. Inga slutord? Jo. Någonting. Jo. Se till att följa. Alltså bro, nej, det där skitsamma super, fucking bror. Men någonting annat, så här, vad tror du, så här, hur avrundar du det här avsnittet med allt vi har pratat om? Om du bara ska summera det hela. En grej som jag är lite så här, jag ska bara säga en grej och sen får man tänka själv. Bra. Sen, ja men det här corona, influensan bröt ut. På de här två åren det har varit vaccin, så har det varit 120-130 rapporterade hjärtproblem inom FIFA, fotbollsspelare, unga spelare som är hälsosamma, som liksom utövar sport, hjärtproblem. Jag vet inte, är det en biverkning eller inte? Det får ni tänka. Så under de här två åren har 130 unga atleter, fotbollsspelare drabbats av hjärtproblem? Ja, fått alltså det har varit registrerade hjärtkonstigheter. Men har det varit så tidigare? Nej. Inte ens i närheten? Nej, inte de siffrorna. Men det har existerat? Ja, och även i publiken i Premier League till exempel. Man har stoppat matcher, man har fått bära ut folk, man har, du vet. Ja. Det är mycket sådana skumma grejer. Jag vet inte, är det en biverkning eller jag vet inte? Ja, jo, jag vet vad du menar och jag håller med. Jag har aldrig varit med om att en match, jag är Liverpool-fan, okej? Jag har aldrig varit med om att en fotbollsmatch stoppas på grund av att någon i arenan, någon publik i arenan kollapsade. Och det hände under en Liverpool-match i Premier League. Någon kollapsade, de stoppade matchen. Det var flera. Under Premier League-säsongen så var det flera. Är det sant? Ja, det hände en Liverpool, sen vet jag inte alla andra lag. Men ja, så finns en koppling, för jag har aldrig sett det här ske innan vaccingrejen. Nej. Och fotbollsspelaren Christian Eriksen, vi har dansken som kollapsade också. Så var det någon som dog i Afrika mitt på en match? Wow. Bara kollapsade. Sjukt, mina damer och herrar. Sjukt. Ja, men det finns många sådana där. Det var en snubbe som jag var bror, alltså du vet. Min sexlust, den är inte som den var när jag var ung. Han bara, är du vaccinerad? Jag bara, ja. Han bara, där har du något. Du ser. Ja, vem vet bro, vem vet. Okej, Antonio, tusen tack att du kom hit till studion. Glad att få lära känna dig och träffa dig. Och jag hoppas vi ses igen i framtiden. Ja, absolut. Ciao min broder. Och till alla lyssnare, likea det här avsnittet, likea alla avsnitt gärna. Kommentera vad ni tycker, vad ni tänker, om ni håller med eller inte, vad som helst. Och dela gärna mer av kanalen till era nära och kära. Gå in på Spotify och 5 stjärnor där. Hjälp till, se till att podden växer. För att ju mer vi växer, desto intressantare och mer underhållande samtal får ni. Okej, kärlek till er alla lyssnare. Önskar er en fortsatt trevlig dag, kväll, vecka, whatever ni gör. Puss på er, hej.